och siffror. Vi trodde ju aldrig att det skulle kunna finnas en sån stor efterfrågan kring det här. Så att vi permanentade de här sändningarna och har rullat på sedan 2007, så det är 3 år nu. Det är budgetsammanträde här under... Tackar för det, Karin. Det är budgetsammanträde här i december nu igen. Det ligger väl kanske inte riktigt på de åskådarsiffrorna på ett normalt sammanträde, men någonstans runt 300 åskådare på ett fullmäktige sammanträde. Vi kikar lite grann på vad det är vi har gjort här nu under resans gång då. Någonstans så uppmärksamheten kring Borås som har varit ganska stor kring sociala medier, åtminstone inom den offentliga sektorn. Vi har fått väldigt mycket frågeställningar kring hur vi har gjort och varit inbjudna som föreläsare i rätt många sammanhang. I februari i år så postade en blogg som heter 365 Social Media Cases. De har skrivit om olika case kring sociala medier i allmänhet. Det har handlat om allting ifrån hur privata företag agerar på sociala medier till olika typer av offentliga verksamheter. Och det här caset nummer 14 handlade om kommuners agerande på Twitter. Jag vill absolut dela med mig av mina slides, Bengt, inga problem. Där man analyserade de kommunerna som dåvarande fanns på Twitter, och ja, i dåläget så var det 47 stycken i lite varierande grad, men vi fick väldigt mycket beröm för hur vi agerade på Twitter, att vi retweetade saker, att vi svarade snabbt och så vidare, att vi även delade med oss av andras inlägg och så vidare, inte alltid positivt nödvändigtvis utan på alla håll och kanter, om man säger så. Ytterligare en del i den här uppmärksamheten var väl när Inet Media uppmärksammade att 5 av våra 5 kommunalråd faktiskt använde Twitter. De Facebookade och bloggade, och det var ganska unikt åtminstone vid den här tiden. Idag är det säkert fler förtroendevalda som både twittrar och facebookar, men det var ganska unikt. Varför har vi satsat på sociala medier då? Jo, som vi hade i bilden här innan då, där vår informations- och marknadsföringschef Annika Magnusson sa att vi måste finnas där våra medborgare finns. Och det är väl en grundtanke i all kommunikation, att vi kommunicerar i de medier eller de kanaler där våra mottagare, målgrupper finns. Om det så är tv-reklam eller om det är tidningsannonser eller vad det nu kan vara för någonting, så var det väl här en plats där vi trodde att vi kanske kunde nå en ny framgång i dialogen med kommunmedborgarna. Och framförallt så såg vi kanske en möjlighet till att kommunicera med svåra målgrupper där vi traditionellt har svårt att nå ut, och framförallt kanske inom ungdomsgruppen då, där vi tror att vi har lättare att nå ut med sociala medier. Och sen var ju naturligtvis omvärldsbevakningen en stor del i det här. Vi har ju varit ganska duktiga inom kommunen, tror jag, ganska länge på att bevaka medier i så pressklipp, traditionella bevakningstjänster och sånt, men kanske inte på sociala medier för att läsa av vad som skrivs om våra verksamheter och vad vi utför för någonting. Det vi gjorde ganska tidigt var väl att vi registrerade en massa konton. Många av de här kanalerna är ju helt vidöppna och vem som helst kan läsa dem, men en del av dem kräver att man har ett registrerat konto för att kunna ta del av det som skrivs. Och vi är väl kanske framförallt aktiva på Facebook, Twitter, YouTube och i viss mån Flickr i dagsläget. Så har vi en del andra såna här perifera tjänster som vi använder i olika sammanhang. Men vi har registrerat betydligt fler konton just för att kunna skannra av det som skrivs om stadens verksamheter och i den mån som det behövs gå in och bemöta eller besvara frågeställningar och så vidare. Den här sociala medielandskapet har ni säkert sett tidigare, och det finns ju 1000 olika bilder av den här. Jag skulle tippa någonstans i dagsläget på att vi har ett 100-tal registrerade konton som vi har och skannrar av i olika former, och mens kanske ett 10-tal skulle jag tippa på som vi aktivt använder för att föra dialog och skicka ut. Nu hänger inte jag med i chatten här, Bengt, men jag förutsätter att du bryter in om det är några frågeställningar så där som jag missar här emellanåt.
Jag kan bryta in lite här, för jag fick en önskan om att öka chattens storlek lite, så jag minskade presentationens storlek. Får jag bara ställa den frågan till er, det kan ni svara i chatten. Är det okej att öka chattbredden på bekostnad av presentationsbildens bredd, storlek? Yes, ja, jajamän. Helst inte, säger Marie, helt okej. Ja. Jag kan väl bryta in. Ja, nu pratar vi mun på varandra. Naturligtvis så får ni presentationen efteråt om Bengt vill distribuera den eller om ni vill ladda ner den från SlideShare eller hur ni vill göra, så löser vi det. Okej, så det större bilden så får ni inte. Eller så större chatten så får ni inte. Ja, fortsätter. Ja, då kör jag på. Att vi pratar om den sociala webben och sociala medier som helhet idag. Det här webbplatsen är död, det är väl ett sånt statement man har hört på många håll. Länge lever den sociala webben. Joakim Jardenberg, som vi hade en liten diskussion om här inledningsvis. Han har, hoppas jag, i dagsläget skrivit ner sin bloggpost om The Kommunweb Manifesto, där han har någon vision om att den kommunala webbplatsen är död 2026. Och vi går nog åtminstone mot en betydligt mer interaktiv webb med kommunikation och dialog mer än en statisk informationskanal idag. Sen är väl vi kanske inte riktigt framme i 2026-perspektivet ännu, men vi har försökt att göra vår webbplats betydligt mer interaktiv och bjuda in till dialog. Att vi har ett behov av en traditionell webbplats för ett tag framöver, det är vi nog ganska på det klara med i Borås i alla fall. Så kan man tycka vad man vill om det, men om man tittar lite grann på de siffrorna vi har på vår webbplats i dagsläget, så visar det ändå att den har en oerhörd betydelse fortfarande. Någonstans så är det så att sociala medier handlar väl kanske mycket om early adopters många gånger. Facebook är väl väldigt brett spritt idag, medan Twitter är kanske inte riktigt i samma utsträckning. Vi har ju trots allt målgrupper som inte ens finns på internet i dagsläget. Nu får jag upp någon note här, Bengt. Ja, jag kör vidare. Ja, strunta i den. Det är bara, du ser den, men meningen är att jag skulle bara skriva upp frågor som kom in, så strunta i det bara. Ja. Det man kan se väldigt tydligt om man tittar på statistik på webbplatsen idag, det är ju att otroligt mycket mer trafik kommer via söksajter, olika typer av referral-sajter som framförallt sökmotorer då, men även andra. Jag tror att någonstans runt 7-8% av trafiken idag faktiskt genereras via sociala mediekanaler och framförallt Facebook i det här fallet då. Så att vi får nog tänka om lite grann kring våra webbplatser, där vi traditionellt har sett startsidan som otroligt viktig för att förmedla information och sånt som vi vill skicka med. Men i de undersökningar vi har gjort kring våra kommunikationskanaler, vi har gjort lite olika typer av undersökningar, men det visade väldigt tydligt att man vill ha en smal riktad kommunikation kring de intresseområdena som man är intresserad av. Ja. Det vi har tänkt kring webbplatsen, det är väl att vi har sett den som ett kit någonstans för att sy ihop det här. Vi vill ju tillgängliggöra informationen, kommunikationen på de kanaler som passar våra medborgare naturligtvis. Och det vi twittrar ut, det vi facebookar och den dialogen vi för, den vill vi naturligtvis att man i så stor utsträckning som möjligt ska kunna följa på flera sätt. Det kan ju vara så att man inte alls är insatt i Twitter och bloggar och så vidare. Så att i den mån det är möjligt har vi försökt att sy ihop alla de här kanalerna så att vi återpublicerar på webbplatsen. Till exempel så har vi gjort flöden av förtroendevaldas Twitter till någonting som vi kallar för Twitterportal, där man i kronologisk ordning kan följa de Twitterinläggen som våra politiker lägger. Likadant har vi gjort med bloggar, samlat upp dem i en bloggportal för att förenkla för de som inte är vana att följa bloggar på olika sätt. Vi skickar in YouTube-filmer naturligtvis från vår YouTube-kanal på de verksamhetssidorna som det berör. Har en skola, en film, så finns den både på YouTube och på den platsen.
där verksamheten agerar på vår webbplats. Vi har försökt göra webbplatsen mer interaktiv genom dela funktioner. Vi skickar ut RSS-flöden på de kanaler som genererar nyhetsflöden och så vidare. Så att man på något sätt syr ihop det här till ett kit som gör att man kan följa det på det sättet som passar en då. Några viktiga delar som har varit otroligt viktiga för oss i satsningen på sociala medier, det har naturligtvis varit demokratiaspekten, delaktigheten, att tillgängliggöra politiken ursprungligen genom de här webbsändningarna, och det visade ju också att det fanns ett oerhört mycket större intresse än vad vi någonsin kunde tro från början. Så att någonstans har de här webbsändningarna genererat ytterligare satsningar på sociala medier. Och kontakten och närheten till politiken utökas ju naturligtvis när man kan följa de här människorna i deras vardag kring politiska diskussioner och debatter. Det tillgängliggör ju också på ett helt annat sätt med de här webbsändningarna. Man behöver inte vara på plats, man behöver inte följa ett otroligt långt sammanträde, utan att man kan gå in och titta på den delen som är intressant eller det ärendet som är intressant, och naturligtvis är de indexerade i efterhand så att man på ett enkelt sätt tittar på en kvart 20 minuters debatt eller någonting istället för att följa ett flera timmar långt sammanträde. Vi direktsänder också våra kommunstyrelsesammanträden. Det är väl kanske inte alla kommuner som har öppna kommunstyrelsesammanträden. Vi har det, och åskådarantalet brukar väl se ungefär likadant ut där på plats. Däremot så har vi ungefär 100-150 åskådare via webbsändningarna. Det här gör vi med Bambuser-tjänsten, otroligt enkelt utan att det kostar en krona. Antingen om man väljer att sända med en mobiltelefon eller en webbkamera, vilket som. Och det finns även lite mer avancerade lösningar för att köra en flerkameralösning och mixa ihop det här om man så önskar. Några bilder här från våran bloggportal och så vidare där vi samlar upp de här flödena då. Inför valet här i höstas var det ett otroligt stort intresse från politiken att lära sig mer om sociala medier, och vi hade en utbildningsinsats tillsammans med högskolan i Borås i april tror jag 2010. Där vi bjöd in våra förtroendevalda och även i viss mån tjänstemän och deltagare från högskolan att lyssna till tiotal föreläsare tror jag vi hade under dagen. Allt ifrån statsvetare, journalister till sociala medieguru som man nu kan säga så, Britt Stakston. Vi hade farmor Gun om ni känner till henne och så vidare. Och avslutade den här dagen med en hands-on-workshop där deltagarna fick lära sig mer om att skapa konton, hitta flöden som passade för dem. Om det var bloggar eller Facebook eller Twitter eller vad de nu ville jobba med, och fick lite tips och så vidare. Så att man hade en datasal tillgänglig där alla kunde få hjälp och starta upp sina satsningar på sociala medier. Några korta exempel på hur dialogen, kommunikationen kan se ut då på våra kanaler. Alltså ofta så har man ju kanske en stor oro kring vad kommer hända när vi öppnar upp det här, och kommer det komma in mycket knepigheter som ska besvaras, är det mycket som kommer hamna som ämne för diarieföring och så vidare. Men det vi har sett är väl ofta att det är frågeställningar av kundtjänstkaraktär, om man säger så. Alltså att det skulle kunna vara motsvarande ett mejlsvar eller ett telefonsamtal eller någonting, där vi oftast kan besvara frågeställningar ganska direkt. Sen finns det naturligtvis tillfällen där det finns anledning att föra frågeställningen vidare eller i någon form göra ett ärende av det då. Men oftast är det av den här ganska enkla karaktären. Och det som är viktigt som vi har sett är väl att man i någon form besvarar hyfsat omgående. Sen kan det vara så att det är en djupare frågeställning som behöver mer tid, men att man åtminstone visar att man har tagit till sig frågeställningen och att man jobbar på den. Den här konversationen handlade om en översättningsfunktion på webbplatsen. Ofta är det så att man på ett ganska enkelt sätt kan vinna mycket goodwill på de här frågorna och svaren, att det går snabbt och
förhoppningsvis så kan man lösa det som är problemet då. Motsvarande exempel från Facebook, egentligen inga konstigheter. Det är oftast den här typen av karaktären på frågeställningarna och man kan besvara dem rätt omgående. På de här centrala kontorna för Borås stad så jobbar framförallt informationsenheten tillsammans med kommunsekreterare på att besvara frågeställningarna. Vi sitter ju ofta på den här informationen redan eller kan snabbt hämta hem den från vår webbplats eller ta kontakt med personen bakom tjänstemän i organisationen för att besvara frågeställningarna. Det här är ett ganska intressant klipp vi hade inför valet nu i september. Vi gjorde korta YouTube-filmer från riksdagsledamöter och så vidare som besökte staden där man spelade in ett kort kärnfullt budskap om att gå och rösta den 19 september. Och lösryckt ur sitt sammanhang kan ju det här se lite konstigt ut, som att vi vinklar kring specifika partier och så vidare. Och då är det ju viktigt naturligtvis att komma in snabbt och bemöta det här. Nu var det ju så att vi postade från alla de stora partierna här och det blir en positiv respons i slutändan. Sen är det ju, om ni ser på tiderna här, så det är ju alltid en diskussion hur man ska gå tillväga med det här. Jag menar, de flesta myndigheter har väl öppet mellan 8 och 17 och en del har valt att kommunicera väldigt tydligt att vi agerar på sociala medier mellan 8 och 17. Vi har väl kanske av eget intresse valt att gå en annan väg där vi försöker besvara frågeställningar i möjligaste mån oavsett tiden på dygnet. Sen kanske man inte alltid kan svara mitt i nätterna och på helger och så vidare, men att man hyfsat omgående försöker bemöta och besvara frågeställningar. Det här är ett exempel från en tjänst som vi har på vår webbplats, Kundo, som är en dialog kring framförallt webbplatsen i det här fallet. Då, alltså en möjlighet att rapportera in problem, ställa frågor kring webben, saker man inte hittar i den bästa av världen, ge beröm. Ett väldigt snabbt verktyg som funkar som en erfarenhetsdatabas där man många gånger ser att man slipper fler frågeställningar i och med att det är öppet. Man kan gå in och se vilka frågor som redan har besvarats och så vidare. Ett smidigt verktyg för att hantera dialogen kring felrapportering på webbplatsen och så vidare. Under den här resan har vi naturligtvis gjort en hel del lärdomar och det här är ju våra lärdomar då naturligtvis. Inte aspirera på att ha några absoluta sanningar. Vi märkte väl ganska tydligt att vi var tvungna att segmentera den här kommunikationen just för att hitta det som är intressant för respektive målgrupp. Det vi tar upp i den här presentationen är ju framförallt Borås stads övergripande konton då, alltså det Borås stad som helhet står som avsändare. Sen är det naturligtvis så att vi har en hel del underkonton som är verksamhetsspecifika och det är väl kanske där man ser den stora vinsten med satsningen på sociala medier egentligen. Det är väldigt lätt att mäta allting i followers eller vänner på Facebook eller vad det nu kan vara för någonting, men man får kanske gå lite djupare och se till dialogen, vad skickas vidare och vilken kommunikation får man med medborgarna. Det här är ju bara exempel på Facebook-konton egentligen, men det finns ju naturligtvis både Facebook, Twitter i viss mån, en hel del bloggar och så vidare, och det är alltid från fritidsgårdar, bad, kulturinstanser, framförallt kanske kulturen som har haft stor framgång där. Vuxenutbildningen finns där, biblioteken, teater och så vidare. Där ser man ju också väldigt tydligt på följarsiffrorna, både på Facebook-konton och Twitter-konton och så vidare, att när man får den här smala, riktade kommunikationen så får man också ett mycket större genomslag. Vi har flera fritidsgårdar som har någonstans mellan 1000 och 1500 gillare eller vänner eller vad det nu är för någonting, beroende på vilken sida man har på Facebook då. Och i förhållande till den kanske normala besökarskaran på 100 ungar eller något på en fritidsgård så är det fantastiska siffror. Tittar man där också så är det en väldigt skön mix av ungdomar som besöker fritidsgården, personal, det är skolpersonal, det är föräldrar och så vidare. Så att dialogen sker i en bra mix där.
naturligtvis så har ju det här byggt mycket på ett personligt intresse från oss som jobbar med det, och det krävs nog att man har rätt så bra koll på hur de här kanalerna fungerar i mångt och mycket. Och vi har väl försökt göra så att vi har registrerat konton och vi har tittat på hur fungerar de här olika kanalerna, hur går diskussionen, att man är inne liksom och smygtittar lite till en början utan att göra så mycket väsen av sig då. Men att vi har upptäckt att det är otroligt viktigt att följa de etikettsregler som gäller på respektive kanal. Att kommunicera på Facebook är kanske inte så avancerat i grunden, men Twitter är lite högre tröskel på för att hitta rätt sätt någonstans då. Och att man gör, alltså följer de här bitarna med att man omnämner andra och creddar, skickar vidare och så vidare. Att man delar med sig och länkar om andra människor som skriver om staden och inte, som jag sa tidigare, kanske nödvändigtvis positivt alla gånger, utan att man lyfter upp även sånt som är negativt och att man försöker rätta till det då, eller föra vidare det till den verksamheten som kan göra någonting åt det. Det här med att följa, bli vän eller gilla på Facebook och så vidare, och det har också varit en diskussion lite grann fram och tillbaka huruvida Borås stad ska till exempel följa folk tillbaka på Twitter. Vi är ju naturligtvis intresserade av att läsa det som skrivs om Borås stad, även om vi inte aktivt följer allt som människor skriver. Men någonstans så är det ett sätt för staden att synas också, för andra människor att uppmärksamma att vi faktiskt twittrar, att vi finns på Facebook. Följer vi ingen på Twitter så syns vi inte heller i någon större utsträckning. Så att vi har väl valt att följa de myndigheter och organisationer som intresserar oss i yrkesutövningen naturligtvis, men även privatpersoner som i viss mån twittrar om händelser i Borås eller verksamheter i Borås stad. Så att man får någon slags viral spridning av att vi faktiskt finns på Twitter och att man visar upp sig den vägen. Att vara social och kommunicera är naturligtvis otroligt viktigt. Att bjuda in till dialog. Vi har i flera fall gått ut med frågeställningar, kanske framförallt kring webbarbetet, där vi har gått ut och frågat medborgarna hur tycker ni vi ska lösa det här, vad är det bästa sättet att lägga upp en meny eller vad det nu kan vara, vad förväntar sig folk att man hittar saker på våran webbplats och så vidare. Naturligtvis också besvara de dialogerna som kommer in med öppenhet och kontinuitet, och kontinuitetsaspekten är väl kanske det som vi har sett också som har varit otroligt viktigt, att man faktiskt finns där hela tiden och inte dygnet runt nödvändigtvis, men att det händer någonting dagligdags, att vi skickar ut information eller besvarar någonting eller skickar vidare och så vidare. Och det gör ju också att vi finns tillgängliga, att folk känner att ställer man en fråga så vet man att det kommer ett svar hyfsat omgående. Det är inte så att det tar 2 veckor eller någonting eller 2 dagar för att få ett svar på en fråga. Är det så att vi inte kan besvara det omgående så noterar vi naturligtvis det, besvarar att vi får ta med oss det här vidare för att lösa den här frågan eller besvara den i någon form. Omvärldsbevakningen har ju varit en viktig del för oss. Det skrivs ju otroligt mycket på sociala medier överhuvudtaget, och det skrivs naturligtvis väldigt mycket om Borås stads verksamheter som inte alla gånger är adresserat direkt till oss på vårt Facebook-konto eller på våra Twitter eller vad det nu kan vara för någonting. Därför såg vi på tidigt stadie att det var viktigt att skapa något hanterbart sätt att bevaka det här på något vis. I viss mån då fånga upp diskussioner, kanske föra vidare till politiken om det behövs, att bemöta och i viss mån faktakorrigera om det är rena felaktigheter om verksamheterna. Vi har valt att använda gratisverktyg för det här framförallt för att samla upp dem. Det är ju några exempel på, om man tittar på bilderna här, olika verktyg som gör att man på ett enkelt sätt kan omvärldsbevaka. Ska man göra det här manuellt så är det ju ett hästjobb där man kanske skulle behöva en hel organisation för att göra det här. Det finns naturligtvis betaltjänster för att omvärldsbevaka sociala medier också som fungerar väldigt bra. Det som är svårare biten är väl att hitta relevanta sökord, men ofta har vi ju en traditionell nyhetsbevakning där vi kanske har ett färdigt sökkit eller termer som vi redan skannar av då. Vi kan väl titta lite grann på nästa bild här.
För att göra det här hanterbart då, så har vi satt upp ett antal olika såna här söktjänster. Jag skulle tippa på att vi har ett tiotal i dagsläget. Några exempel är Ice Rocket, Twingly, Google Alerts, Google Reader, Search and Mention och så vidare. Där vi har satt sökord på de här, aggregerar nya RSS-flöden, i det här fallet via Yahoo Pipes eller vår egen webbplats där vi gör nya flöden av det. Flera av dem är ju så pass generella att vi kanske inte läser allting, utan man ögnar igenom dem någon gång om dagen, eller man sätter en mailrapportering på det en gång om dagen eller kanske till och med veckovis om det är väldigt vida sökbegrepp. Medan vi på några flöden då har satt till exempel där Borås stad som begrepp omnämns, pushnotifieringar. I de här flödena då från RSS:erna så syr vi ihop det med våra Twitterkonton, Facebook och kund, och som vi tittar på här innan, den här kundtjänstvarianten kring vår webbplats, och pushar ut notifieringar till exempelvis iPhones eller Android-historier då, beroende på vilka. Så, och det gör ju det här hanterbart, att så fort det blir några omnämnanden på Borås stad så får vi notifieringar av det, och man kan snabbt bedöma om det är någonting som man behöver besvara eller bemöta eller skicka vidare i någon form. Sen de här lite mer generella kontorna får man ju då kanske ögna sig igenom ett RSS-flöde, men att man samlar upp det på ett enda flöde så man slipper gå ut och följa alla de här sidorna eller bloggarna eller vad det nu kan vara för någonting aktivt. Då blir det nog ett jobb som är helt ohanterligt. Vi har valt att använda oss av Praxboms guide, har liksom liggande vid skrivbordet. Jag såg någon kommentar här kring hur man bemöter dumma kommentarer och så vidare. Det här är ju en bra grej att ha liggande vid bordet. Ofta har vi väl kanske i vår informations- eller kommunikationspolicy redan riktlinjer för hur vi ska bemöta press, media, alltså inkommande samtal och så vidare, hur vi ska besvara mejl och sånt. Men Pers guide här är otroligt bra och genomtänkt för hur man ska agera. Sen får ju det sunda förnuftet naturligtvis råda, men det är bra att ha den här som en extra tankeställare innan man skickar iväg ett snabbt svar. Takten på sociala medier gör ju att man gärna drar iväg något utan kanske större eftertanke. Det är ju ibland så faktiskt att vi kanske inte ska bemöta allting heller, utan att finnas fördelar med att släppa en diskussion ibland också. Att målsätta, mäta och följa upp är ju naturligtvis viktigt också. Det är ju inte så att vi ska kommunicera i sociala medier som ett självändamål, utan det måste ju ge någonting också. Kvaliteten får man ju kanske mäta i dialogen då. Den är ju svår att sätta mer exakta siffror på. Men alltså all kommunikation som sker digitalt är ju egentligen väldigt enkelt att mäta. Vi har valt i många fall att använda oss av olika typer av förkortningslänkar och sånt, just för att det ger väldigt bra statistik. Det är ju ganska enkelt att se i våra egna nätverk på Facebook och sånt vad som delas med sig av. Och Twitter är ju kanske lättare att mäta i det fallet för att man får notifieringar när någonting och sånt där. Men på Facebook så sprids ju mycket utanför vårt eget nätverk, och har man då de här förkortningslänkarna så är det enkelt att få statistik på hur många som har klickat på länkarna och var någonstans de har hamnat och så vidare. Och vi använder ett par olika tjänster för det där. Att sen kan man naturligtvis mäta intresset kring våra satsningar på sociala medier i vänner och följare på Twitter och så vidare också. Men någonstans så ger ju inte det en siffra på hur många som faktiskt läser det vi skriver. Utan det kan ju vara så att vi har 1500 följare men ingen läser överhuvudtaget det vi postar. Så att någonstans får man ju titta på det här. Vad är det vi postar som faktiskt skickas vidare och klickas på som läses då? Ofta har vi ju korta inlägg med fördjupningslänkar till vår webbplats eller till någon annan aktör som skriver om staden, om det är en tidningsartikel eller ett radioreportage eller en film eller vad det nu kan vara för någonting. För att återanknyta lite till det här jag sa i början då, att vi provade oss fram och tassade in lite på kanske osäker mark till en början, men tycker väl att vi har hittat ett rätt bra sätt att hantera sociala medier för de syftena vi har för staden. Och
Normalt sett så har väl organisationen en informations- eller kommunikationspolicy, vilket man väljer att kalla det då. Och vi har väl känt att mycket av de här bitarna faller in där, att det är inte så hemskt mycket konstigare än så. Vi har redan regler för hur vi ska kommunicera, hur vi ska bemöta telefonsamtal, besvara mejl och så vidare. Det som är viktigt då är väl att tänka på de här etikettsreglerna eller kutymen på de olika kanalerna. Kanske i viss mån anpassa språkbruket. Lyssna och lär, krångla inte till det så mycket. Resursfrågan för våran del var ju naturligtvis en sån här orosaspekt till en början, men vi hittade väl ganska snart en väg genom det här, framförallt kring omvärldsbevakning som vi trodde skulle ta otroligt mycket tid att hitta tekniska lösningar som gör att man kan automatisera, sy ihop flöden och sånt som gör att omvärldsbevakningen blir en ganska enkel del, alltså ta del av vad som skrivs om oss. Ta tillvara engagemanget är viktigt. Vi hittade ganska tidigt vana personalgrupper på verksamheterna som antingen var aktiva på sociala medier själva eller hade tjänster redan i någon form. Bibliotekarie var till exempel en sån här framgångsfaktor. Det har visat sig att flera av dem hade ju redan antingen någon form av nyhetsbrev där man kunde kommentera, där bibliotekarierna kanske tipsade om böcker och så vidare, där man kunde gå in och skriva egna tips. Och det var ganska lätt att överföra i bloggform i det här fallet. Och ta tillvara engagemanget, personalgrupperna som är vana vid att utnyttja tekniken. Det tror jag är framgångsfaktorer i det här. För Borås del så tittar vi naturligtvis på att utöka engagemanget ytterligare och hitta verksamheter som vi tror skulle kunna ha stor nytta av att kommunicera i sociala medier. Jag tror att skolans värld är någonting där man skulle kunna nå stora framgångar, men där kanske oron är ganska stor för det här, hur man ska bemöta det som eventuellt kommer i vilja på den privata sfären och yrkesrollen. Tekniken utvecklas ju hela tiden. Vi tittar lite grann på mobilappar med positioneringstjänster. Vi har varit inne lite grann på det kring kulturbitarna. Vi har haft skulpturfestivaler och sånt i stan med i viss mån interaktiva tjänster där man kan plocka upp information när man är ute på stan om skulpturer och få uppläst i mobilen från skulptörerna och så vidare vad det handlar om. Sociala medier och handlingsoffentligheten med SKLs rapport som kom här under året och e-delegationens riktlinjer som är kommande får ju naturligtvis bli lite grann vägvisande för hur vi ska fortsatt agera i de här kanalerna. Sociala medier i offentlig sektor då, om det har någon genomslagskraft? Ja, vi är väl ganska på det klara med att vi tycker att det har det. Vi hade inför gymnasievalet här förra året en kampanj som kanske var lite annorlunda än de kampanjerna vi har haft tidigare. Vi byggde hela kampanjen kring en blogg som Borås Veligaste Nia, eller Hjälp Anna Välja då, i det här fallet. Där niondeklassarna bjöds in att följa den här bloggen och även följa en mobiltjänst i form av sms-rapporteringar från bloggen. Och vi fick med oss 71% av de här som skulle välja till gymnasiet. Anna Hilling i det här fallet som skrev bloggen, hon gjorde reportage från skolorna i form av skriven text naturligtvis, YouTube-filmer och så vidare. Hon besökte de här olika programmen. Ja, den vann ett pris, Karin. Den har vunnit flera priser faktiskt. Det ska väl sägas också att det här har vi gjort i samarbete med reklambyrå, så vi ska inte ta åt oss all äran för det här själva. Men det var en otroligt lyckad kampanj där man fick en stor dialog kring gymnasievalet, där folk kunde gå in och kommentera och rösta på vilket program man tyckte att Anna skulle välja i slutändan. Och vi kompletterade det här med en bannerkampanj på Bilddagboken för att förstärka intresset kring kampanjen, och det syns det väldigt dåligt här, men alltså i förhållande till den normala klickraten på Bilddagboken så låg siffrorna otroligt högt. Inför valen så har vi också använt oss av sociala medier i olika former. Vi har fått uppdrag av valnämnden här i staden under ett antal år att kampanja framförallt för ökat valdeltagande, lite olika målgruppsinriktningar, olika val, men det här var inför EU-valet 2009,
där vi använde lokala kändisar som spelade in YouTube-filmer, i det här fallet Stefan Isisak i Älvsborg, med ett enkelt, kort, kärnfullt budskap om att gå och rösta. Och den här filmen har väl fått någonstans runt 5000 visningar, tror jag, så att det ger en otrolig spridning. Nu är det lätt att spinna på kändisar eller andra lokalpersonligheter så där, som folk känner igen också. Nu ser jag att jag får rappa på lite med tiden här, tror jag, Bengt, va? Inför det här valet så byggde vi en kampanjsajt som samlade Twitterflöden, våra valstugor. Vi har tre stycken i dagsläget kring valen, där man på torget i Borås eller i Knalleland och så vidare kan gå in och göra förtidsröstning. Man twittrade från valstugorna lite intressanta siffror, hur många som röstade varje dag, vad som hände runt omkring och så vidare. Vi kompletterade det här med YouTube-filmer från riksdagspolitiker och partiföreträdare. Vi gjorde också en möjlighet att dela på Facebook med en sån här buktalarmun, eller om man ska säga, med sin egen bild och ironiska politiska budskap då, som var så pass tydligt ironiska att man verkligen förstod det, med budskapet att använda sin egen röst den 19 september. Och konceptet kring det här byggde på att vi fick ett uppdrag att öka valdeltagandet, framförallt i förstagångsgruppen då, alltså de som är förstagångsväljare och områden i Borås. Och ser man siffrorna här nere så lyckades vi öka 5% från föregående val då. Det är också delar ifrån den här kampanjen, Twitterflöden och lite grann bloggposter och sånt som skrevs om det, som uppmärksammades. Vi kompletterade det här med lite av en grillakampanj också, med servetter på lokala restauranger och kaféer och sånt som hänvisade till kampanjsajten då, för att dra trafik till den. Nu har vi en avslutande Twitter-bild här, ett klipp från ett av våra kommunalråd där Åsa Torstensson, infrastrukturminister, hade uttalat sig om vad ska göteborgarna göra i Borås. Och det här handlar ju naturligtvis om Götalandsbanan-diskussionen. Det här inlägget ledde till otroligt mycket genomslag i nationella medier, och Åsa Torstensson stod på centralstationen i Borås någon vecka senare och ville diskutera Götalandsbanan vidare med Boråspolitiken. Det var väl lite grann vad jag tänkte visa, så vi vill i hamn tidsmässigt också, Bengt, för lite frågor och så vidare. Ja, jättebra. Man blir ju verkligen imponerad av vad ni håller på med och vad ni åstadkommit. Vi har en del att lära oss allihopa, tror jag. Vi har fått ganska mycket frågor, så jag tänkte bara, nu har vi lite ont om tid. Mm. Det kan hända att vi kan dra över lite grann, men vi ska försöka hålla tiden i alla fall. Ja. Ska vi se. Vi skulle kunna gå över i nästa mode här. Ska vi gå över till... Ska jag släcka min kamera här då, eller? Nej, du följer med. Ja, okej. Okay. Då kan du se frågorna. Du... Ska jag gå på frågorna i noterna här då? Mm. Precis. Carolina frågar, hur ser man på att lägga mer information på till exempel Facebook? Mer kommuninformation på Facebook? Ja, jag tror inte att... Alltså det, ja. Vi har ju försökt se det som att vi använder det här som en kompletterande kanal, att vi inte postar någonting unikt på någon kanal, utan att man kan följa det på vår webbplats naturligtvis, eller i andra former då, så att det finns flera vägar in till informationen, så att det inte blir unikt för Facebook på det viset. Men jag tror ju att den här övergripande Borås stad kommunikationen kommer vi kanske inte nå de stora skarorna med, för det blir för brett någonstans, utan det är på verksamhetsnivå där man når de stora framgångarna, om det är en skola eller en fritidsgård eller en kulturinstans eller vad det nu kan vara för någonting. Sen finns det ju naturligtvis politiskt intresserade människor och sånt som vill följa allt som händer i staden och så vidare, men för att smalna ner det, så tror jag man har framgången där. Bara lite kort här. Kan du se, det är Lotta Almgren som frågar, sambandet mellan sociala medier och e-förvaltning? Har du någon kommentar på det? Ja, det tror jag. Alltså, hänger det här ihop? I viss mån kan det väl ersätta
hitta enklare frågeställningar och sånt, men e-tjänster där det handlar om signaturer och så vidare, det blir ju naturligtvis ett separat spår. Det svåra är väl att sy ihop det här på ett sätt där man inte behöver vidare, alltså skicka folk vidare hela tiden till nya tjänster, att man kan hitta någon slags uppsamling där man når allt på ett och samma ställe. Och det blir ju också webbplatsen som shit viktigt, att det finns ingångar till alltihopa den vägen, så man slipper ut och leta efter allt det här. Hur många är ni som jobbar? Det är Malin Dellgran som frågar. Hur många är ni som jobbar bakom kulisserna med det här? Mycket folk? Ja, det är svårt att säga totalt om man ska räkna in alla verksamhetsspecifika konton och sånt. Men för de konton vi har övergripande där Borås stad står som avsändare, där är det ju framförallt informationsenheten och i viss mån sekretariatet eller kommunsekreterare som jobbar med det. Vi är 8 informatörer, men vi är väl kanske 3 stycken som jobbar aktivt med sociala medier plus. Nu så verkar vi vara tillbaka på banan. Ja. Ja. Så, nu ska vi se. Var var vi någonstans? Nu fick vi med resursfrågan här, eller bröts det innan? Ja, men vi fick lite grann om det. Det är en komplicerad fråga att svara på. En annan fråga som är viktig tror jag, det är diarieföringen som har kommit upp några gånger här som vi kan ta på. Hur tar ni hand om, hur hanterar ni behovet av de frågorna? Nej, vänta, nu försvann ditt ljud. Du får sätta på ljudet. Så då ska vi se. Ja, det är bäst. Ja, vi har ju förmånen av att ha kommunsekreteraren insatt i det här som är delaktig och jobbar med sociala medier. Så han har ju också bevakningen på vad som eventuellt behöver diarieföras. Han har sekretariatet som sin avdelning och statsjuristerna och sånt i anknytning till sig också, så att vi behöver väl egentligen inte tänka så jättemycket på det själva från informationsenheten då, utan det har varit en smidig kombination där. Det flyter, det är inget problem, utan det flyter på ganska bra där. Ja, alltså, generellt kan man väl säga att det är rätt få frågeställningar och sånt som är av den typen, utan det är mycket de här enkla kundtjänstärenden, om man nu kan kalla det så. Det som Kommunförbundet skriver, deras utredning, det stämmer. För där, i den verkar det ju som det här är ganska okomplicerat egentligen. Ja, precis. Jag håller med om. Okej. Resursfrågan bröt, säger de. Men jag tror ändå att vi hoppar vidare på den. Nu ska vi se här. Motståndet högre upp. Alltså det som slår när man hör dig berätta, det är ju massivt ni har satsat och hur ni verkar ha fått med er alla nivåer. Och en fråga som har kommit upp ganska många gånger, hur är detta möjligt? Hur har ni fått med er folk? Har ni inte varit motstånd och sånt? Är det inte som har sagt att så här jobbar vi inte här? Eller? Nej, jag tror egentligen inte att vi har mött något motstånd. Sen är det inte alltid hurrarop så, men vi har fått medgivande på att jobba med det här, och de förtroendevalda som vill har hockat på, och de som inte vill, de twittrar inte och facebookar inte, men vi har egentligen inte fått någon kritik eller att någon har varit negativt inställd till det här, utan sen exakt vad det beror på, det vågar jag inte svara på, men det har varit en positiv ström hela tiden tycker jag, vi har inte stött på någon patrull där. Annette frågar precis här, om åldern kan ha betydelse. Vilken är medelåldern när man anställer i Borås stad? Det kan jag faktiskt inte, men jag tror inte att vi skiljer oss på något sätt från kommunen generellt.
knallementalitet föreslår Cecilia också. Ja, det är möjligt. Nej, men jag tror att alltså, i viss mån så måste det nog finnas någon eller några personer med ett personligt engagemang som är intresserade av sociala medier. Annars blir kanske tröskeln för stor. Det är nog mycket där det hänger på att hitta några eldsjälar som brinner för det och sen bygga det positiva kring det och även hitta bra exempel på förtroendevalda som kanske redan bloggar eller Facebookar eller så som man kan utveckla de bitarna för att få positivt från ledningens håll. Då. Mm. En fråga som ofta dyker upp till det här, du var väl inne på det, men med obehagliga kommentarer. Har ni, jag missar nog det om du sa det, men har ni en policy för hur ni ska hantera det? Eller ni tar det som det kommer när det dyker upp, om det gör det? Ja, vi har ju alltså dels den här Axboms guide och sen har vi naturligtvis en kommunikationspolicy som i viss mån hanterar det här. Sen tror jag att man ska kanske inte oroa sig så jättemycket för det heller. Vi är egentligen inte, naturligtvis har vi fått kritik, men inte av den karaktären att det blir obehagligt eller att det blir problematiskt att bemöta eller besvara det. Det är väl någonstans så att de flesta agerar ju på de här kanalerna under sitt faktiska namn eller faktiska namnet finns i bion, så att man ger sig kanske inte in i den typen av diskussioner riktigt. Då är det svårare på forum där man är helt anonym. Mm. Lars på Lundqvist från Riksantikvarieämbetet talar om att det är viktigt att ha ledningen med när man kickar igång. Hur högt Absolut. Upp beslutades detta? Hur högt upp var de med så att säga? Ja, vi har ju haft alla av våra 5 kommunalråd med på Twitter och på bloggar och så mycket högre än så kommer vi inte. Så det har väl varit positivt hela vägen får man säga. Ja, precis. Ja, men det låter ju jättefantastiskt. Ska vi se, jag försöker sovra lite. Det är mycket frågor här. Christian Glöf föreslog att vi skulle kunna samla ihop det här till ett annat seminarium kanske rent av. Är det någon fråga som du tycker vi borde besvara? Du ser ju också ja, frågan här. Nej, men det är väl så att vi kan fortsätta diskussionen på Twitter naturligtvis. Ja. Och så tiden börjar rinna ifrån oss lite, ja, om folk ska hinna iväg och käka något också. Ja, precis, om man nu inte satt och åt en smörgås till. Det går bra för dem som inte är i bild. Precis, det hade sett illa ut om vi hade käkat i bild. Gärna en seminarium om bakomarbetet. Jag föreslår, har ni idéer om hur ni vill gå vidare med det här med nya seminarier? Maila, twittra mig det. Gå in på PR Sweden och diskutera det. Så kan vi kanske hitta nya ingångar för vad vi ska göra. Det känns inte som vi är riktigt färdiga faktiskt. En sista fråga från Eva-Li här. Vilken är Borås nästa utmaning? Som en sista fråga. Jag tror att våran utmaning är att göra mer tillgängligt. Alltså jobba mer med Creative Commons-grejer och göra mer tillgängligt via mobiler och sånt där folk kan använda och lätt ta upp grejerna i sin vardag och att anpassa webbplatsen för mobiler och att göra mer interaktiva, lite spännande tjänster. Vi tittar lite grann tillsammans med högskolan och vårt destinationsmarknadsbolag här på att göra appar och sånt som kanske inte bara är kommunalgrå information om man nu får uttrycka sig så, utan lite mer spännande kring interaktiviteten. Spännande. Ett jättestort tack Anders. Det har varit otroligt spännande. Ja, tack så jättemycket. Inspirerande. Vi får gå ut i våra egna organisationer och göra något liknande. Och tack alla deltagare för att ni har varit med. Jätteroligt. Jag kommer komma ut med en enkät till er via en mailadress. För jag vill veta hur ni upplevde det här och speciellt ni som har varit med tidigare. Om ni tycker att det här blev bättre med det här nya verktyget. Så stort tack till er alla och så får vi se, det kommer nya inbjudningar så fort vi bokar upp någon ny föreläsare. Tack kan ni ha allihopa. Tackar.